Vi kör dig.
kvar. En minut kvar, Jesse. Och så ökar vi tempot sista minuten. Kom igen, du leder. Gör det inget. Tryck framåt, tryck framåt. Tryck på, tryck på hennes knä. 45 kvar. Du leder så. Ta bort handen bakom huvudet. Bra! Bra jobbat! Il a ouvert, attention le désabsorbant. Non.